Myran, det ringer. Det ringer, kan du hämta telefonen? Ja, vad bra. Tack, Myran. Ja, hallå? Ja, okej, vänta. Jag måste hitta en penna bara. En sekund. Penna. Jag skulle behöva en penna, Myran. Jag ska ta penna. Ja, men där ja. Bra. Men jag måste ha något att skriva på också. Jag skulle behöva ett block. Har du sett ett block någonstans? Ja, men där. Ja, men tack för hjälpen, Myra. Bra jobbat.